Nu ska vi prata om pronomen och verb. Vi berättar ju alltid vem som är subjekt, alltså vem som gör verbet, vem som gör någonting. Men ibland behöver vi också berätta till vem eller åt vem eller för vem vi gör någonting. Och om subjektet och objektet är samma person så pratar vi om reflexiva pronomen. Reflexiva pronomen eller att det är reflexiva verb. Jag ska visa exempel här. Till exempel, jag tvättar mig. Jag tvättar mig själv. Jag och mig är ju, vi är ju samma person. Jag tvättar mig själv. Eller han rakar sig. Han rakar sig själv. Vi säger att han heter Peter. Peter rakar Peter. Peter rakar sig själv. Till skillnad mot han rakar honom. Alltså Peter rakar Erik. De gifter sig. De gifter sig. Hon lär sig cykla. Man lär sig att göra någonting nytt. Ni lär er svenska, till exempel. Hon känner sig trött. Hon vill sova, hon känner sig trött. Man kan känna sig glad, man kan känna sig ledsen, man kan känna sig arg. Man kan känna sig på många, många olika sätt. Och här är några exempel på hur det fungerar när det är samma person som är både subjekt och objekt. Jag kammar mig, du kammar dig, han kammar sig, hon kammar sig, vi kammar oss, ni kammar er och de kammar sig. Och kammar, det är alltså att man gör håret fint. Och här är några exempel på verb som ofta har mig eller dig eller sig efter sig. Till exempel känna sig, tvätta sig, lägga sig, ta på sig, roa sig, lära sig och så vidare.